klarar av. Titta ut vad väktare klarar av. De springer gatlopp dagligen för att de inte vågar ingripa när de här så kallade nyankomna kommer till Sverige. Det här är på boende runt om i Sverige, HBV, förra året. Vi har 140 misshandelsfall på HBV här. Vi har 3 våldtäkter av personal på HBV här. Vi har 31 misshandlade våld mot personal. Vi har 1 mord av en 22-årig kvinna. Vi har 9 våldtäkter mellan de som bor där. Nu pratar vi bara på hemmet. Hemmet är helt ointressant. Där finns de väggarna. Vad som händer utanför? Jo, vi har IKEA-mordet. Där springer ut en människa. Vi har 5000, över 5000 fall kod 291 som har bara med ensamkommande barn att göra. Vi har 68% av alla överfallsvåldtäkter, inklusive alla 100% av alla gruppvåldtäkter, är utförda av ensamkommande flyktingbarn i Sverige. Hur fan ska ni kunna skydda våra barn som går här? Alltså, ni får...